Vart har du dem? Är knockad? Mm. Vet inte var andra är. Bygger här vid sidan av mig. Börja med att plocka upp en bål. Ja, nej, men då, det känns inte som de har varit här, nej. Här nere låg en grön. Oh, okay, de är i husen där borta. Okay. Och de har en bolt också. Ja, kommer upp igen. Jag bara passar mig, de får komma till oss, tänker jag. Mm. Jag sa att det låg en grön ara här någonstans. Skulle jag igen. Är du nere? Ja, det var där jag hörde. Det gick inte så bra med byggandet, så vi springer runt. Kommer på högersidan, northwest, bakom detta huset. En knockad. Vet inte var den andra är. Den andra är kvar i husen. Han har på överstack. Ja, typ där omkring. Han har skar med. Han är bakom staketet, precis vid det stora trädet. Hoppa! Träffade mig. Han är headshotad. Minus 90 träffade jag han, härligt. Avslutade han med revolver. Bra då. Nu tar jag den här stora potten som han sa jag hade. Det tycker jag. Det gör du helt rätt i. Men han skadar inte så mycket ändå. Vart har du dem? En knockad. Mm. Vet inte vad andra är. Bygger här vid sidan av mig. Det går ju bra för dig i alla fall. Var det han? Var det du som fick han? Nej. Nej, det var jag. Jag hörde inte skottet från pistolen nämligen. Nu blev jag lite rädd att det var någon annan som fick han. Nej, men det var nog jag. Det var bara att jag inte hörde skottet. Ja, du har ett stort medkit där. Oh, vad bra. Precis vad jag behövde. De står och skjuter med digen. Ja. Det är ett ljud man kommer komma ihåg, känns. Man blir ju nästan döv när någon skjuter man. De är kvar här inne. Är de där inne? Ja, i den lilla hyddan, om man säger som de har byggt. Ja, de skjuter på mig. Jag är över dem nu. Ja. De bygger sig upp. Nej, de bygger sig in. Fan, jag ser inte vad de är. De är uppe på taket. Ha det! Men det går bra i alla fall för det. Ja. Diglen är rätt god när man väl träffar med den. Åh, han är träffad. Ja, jag träffade han med digel med. Raketer från något annat håll va? Nej, det var där han har byggt. Jag träffade igen. Oh, bakom mig! HSR och död. Däremot så är jag jävligt låg nu. Jag kommer hoppa in till dig, jag har ett stort medkit. Jag är här nere, jag lägger, eller jag håller på att hila. En utav dem är pushad tror jag. Nej, det gör de inte. En är taggad med sniper. Härligt. Har du några raketer? Nej, jo det har jag. En är knockad. Han bakom höger eller vänster? Höger, höger. Ja, du vet att det är bara pusha som gäller nu. Ja, jag kör launchpad här uppe. Ja, gör det. Jag springer till på marken. Nej! Han dödade mig. En bakom trädet, bakom trädet. Du har detta. Nej! Jag taggar 90.
Jag undrar vad han hade kvar då alltså. Ja, det får man ju inte veta nu när. För nej, just man, det, ja, det går ju inte. När man vinner så blir man healad till 100. Märkte jag när jag vann. Shit! Jag var synd, det var bara ett game då. Det var jag som klantade mig i slutet. Jag försökte bara ta han med dig eller. Du som klantade där, jag fick en kill.